Hej! Mitt namn är Fredrik. Och i denna film ska vi titta på i olika beståndsdelar och några av de referenssystem som vi kan använda oss av. Ett annat ord för referens är källhänvisning. Så en referens är alltså en hänvisning som underlättar för dina läsare att hitta till den källa som du använt dig av i din text. Sättet vi refererar på har vuxit fram under flera hundra år. Och förr i tiden kunde en felskriven källhänvisning kanske resultera är att en munk fick rida flera veckor, bara för att väl framme vid sitt mål få veta att förlagsorten i referensen inte stämde. Detta är i sig från en tid innan mobiltelefoner och internet, men en bristfällig referens kan även idag få katastrofala följder. Se till exempel Karl Theodor zu Tysklands före detta försvarsminister, som 2011 fråntog sin doktorstitel och alla politiska uppdrag, då det visat sig att han kopierat stora delar av sin avhandling. Han blev sedermera känd som Googleberg. För att din referens ska vara korrekt och begriplig är det alltså flera beståndsdelar som måste finnas med. Självklart bör titeln på verket framgå, och författarens eller författarnas namn i den mån det finns. Tar vi böcker som exempel kan dessa komma i olika utgåvor eller upplagor. Ibland har de reviderats, omarbetats och förändrats mellan utgivningarna och därför behöver du ha ett årtal i din referens för att man ska kunna veta vilken källa du använt. Detsamma gäller för bokens förlag och förlagsorten eftersom dessa också är faktorer som kan påverka hur boken ser ut. Tänk dig att du citerar något och hänvisar till en viss sida. Om någon sitter med en annan utgåva av den boken kanske inte sidnumreringen är densamma och då blir din källa desto svårare att hitta. Så hur refererar du till olika former av källor? När det gäller böcker måste du som sagt ha med titeln, författaren, utgivningsåret, förlaget och förlagsorten. Om det är så att arbetet du använt dig av består av ett kapitel i en antologi, där flera olika författare har skrivit de olika delarna, så måste du ange dels titeln på antologin och dels titeln på kapitlet. Samma sak gäller för författarna och redaktörerna, som är de som sammanställer de olika kapitlen i boken. Både författarna och redaktörerna måste finnas med i din referens. Tittar vi istället på artiklar i tidskrifter har vi flera likheter med antologibidragen. Vi behöver dels titeln på artikeln, dess författare och årtalet då artikeln blivit publicerad. Därefter behöver läsaren få veta namnet på tidskriften, vilken volym och vilket nummer det är, då dessa siffror gör att det är lättare att skilja ut exakt var artikeln är publicerad, eftersom en tidskrift kan komma ut med flera nummer under ett år och kanske har kommit ut med en volym om året sedan 1800-talet. Dessutom måste du ange vilka sidor som din artikel löper över. Har du hämtat artikeln på internet brukar du även behöva ange webbadressen och kanske datumet då du läste artikeln. Eftersom adresser på internet inte alltid är så beständiga eller artiklar kan ligga låsta i en databas som kräver inloggning, har man tagit fram något som kallas DOI. Det står för Digital Object Identifier och är helt enkelt artikelns unika kod på webben. Denna kod är alltså stabil och påverkas inte över tid. Det finns en mängd olika typer av källor som du kan tänkas behöva referera till när du skriver ditt akademiska arbete. Förutom de vanligaste formerna som jag nämnt här, kan det röra sig om artiklar i dagstidningar, blogginlägg samt rapporter från myndigheter och konferenser till exempel. Det finns regler för hur du ska referera även till den typen av material, och exakt hur dessa referenser ska se ut beror på vilket referenssystem du använder dig av. Då kommer vi till frågan, varför finns det olika referenssystem? Jo, som jag nämnde inledningsvis i den här filmen har vi i olika sammanhang refererat till källor sedan en lång tid tillbaka. Det har vuxit fram flera etablerade sätt att ange referenser, och att dessa ser olika ut beror oftast på att de är framtagna vid olika lärosäten eller för att möta olika, skilda behov. Den största skillnaden mellan olika sätt att referera är ifall man använder sig av parenteser i den löpande texten, eller om man istället använder fotnoter. De mest kända systemen som använder parenteser kallas Harvard och APA, framtaget av Harvard-universitetet respektive American Psychological Association. I din löpande text sätter du exempelvis författarens namn och årtalet inom parentes när du hänvisar till en källa. Då talar det om för din läsare att det finns en beskrivning av denna referens i din referensförteckning. Alltså listan med alla dina källor som brukar finnas i slutet av ett arbete. Harvard togs fram och användes främst av biologer men har sedermera blivit stort inom humaniora och samhällsvetenskaperna. APA är ursprungligen framtaget för ämnet psykologi, men användes även det brett inom samhällsvetenskaperna. När det gäller Oxford och Vancouver-systemen är dessa baserade på notsystem, vilket innebär att hänvisning anges av en upphöjd siffra eller en siffra inom hakparenteser, som återkommer längst ner på sidan eller i slutet av arbetet. Oxford-systemet togs fram av Horace Hart som jobbade på Oxford University Press i slutet av 1800-talet och är kanske därför det system som används mest när tryckare och förläggare väljer referenssystem. Vancouver å andra sidan har tagits fram av International Committee of Medical Journal Editors på deras första möte som hölls i just Vancouver. Vancouver-systemet används idag mest inom medicinvetenskaperna. Vilket referenssystem du ska använda när du skriver din text beror alltså på vilken disciplin du skriver inom. Sammanhanget där din text ska läsas avgör också. Vissa lärosäten eller handledare kanske föredrar ett slags system, medan tidskrifter kanske föredrar ett annat. Kolla därför upp vilket som gäller när du ska börja skriva dina referenser. Oavsett vilket system du använder är alltid beståndsdelarna de samma. De finns därför att dina läsare ska kunna hitta till de källor du har använt. Lycka till med ditt akademiska skrivande!